En dag i slutet av maj 2020 gjorde jag ett besök vid Gryvelåns naturreservat. Jag var där förut ett par gånger och gillar området då det är ganska tyst och ödsligt här. Det är liten risk man möter andra även om man går längs lederna. Reservatet bildades 1996 och är 388 hektar stort. Det ligger i Älvdalens kommun. I området har man bedrivit järnframställning och myrslåtter. Av myrmalmen tillverkar man järn i enkla ugnar. Man hittar lätt lämningar från dessa blästerungar och slagghögar här. Här finns också bevarade slogbodar, stall och kolarkojor. Det är första gången jag ser utedass där män och kvinnor är separerade. Man kan ju undra varför. Det är spångat över de blötare partierna om man följer lederna. Och här kan man dels välja mellan de leder som finns och gå efter egen nyfikenhet. Det är en mosaik av myrar och bergskogar. Här är några av de fotografier jag tog under dagen. Tanken var inte i första hand foto, utan att komma ut i tystnaden.